Jag gjorde en film precis nyss, det är lördag 20 augusti 2022, så att jag visste inte vad klockan var, men 2017 är jag nu på kvällen. Jag gjorde en film på filmen här, varandra blir fin här ju. Ja. Där uppe har de ju hundhus. Jaha. Ja, jättebra. Sen har det liksom som delat. Ja. Delat. Spelar in den? Ja, jag ska. Ja. Hundhus där uppe. Där bakom.